Ja, hej och välkomna till Great Copenhagens seminarium om hur infrastruktur kan skapa förutsättningar för tillväxt och välstånd. Jag heter Anders Almgren och jag är till vardags ordförande i kommunstyrelsen i Lund, denna pärla i Great Copenhagen. Jag är också styrelseledamot i The Great Copenhagen Skåne Committee. När vi i Skåne och Själland för några år sedan ville ta ett nytag kring Öresundssamarbetet och stärka det ytterligare, så fanns det ett antal stora viktiga frågor på agendan. Men det första vi tog tag i av alla frågor som är viktiga för våra medborgare, det var infrastrukturfrågorna. Det första stora arbetet, som ni vet, det politiska manglandet och analysen som ska till. Men det första det resulterar i, det är den första gemensamma trafikcharten för Skåne, Själland, Region Huvudstaden. Så grundbulten i det fortsatta arbetet, hur vi nu gemensamt kan göra Öresunds och Great Copenhagen-regionen ännu bättre för våra medborgare, stärka oss för internationella investeringar och se till att sambanden fungerar ännu bättre. Det bygger på den plattform vi har satt i form av en gemensam planering för infrastruktur. Den charten, jag ska inte dra den i detalj, men jag kan säga att den fullt ut förhåller sig till den nationella svenska satsningen på höghastighetståg. En koppling till dem via Köpenhamns flygplats ner via Fehmarn Bält ner mot Hamburgregionen. Viktiga infrastruktursatsningar på den danska sidan, både på järnväg och väg. Förbättrade kommunikation och möjligheter att ta sig till Köpenhamns flygplats. Men också en sån sak som har blivit aktuell de senaste dagarna, som dubbelspår längs hela Västkustbanan till exempel. Jag hoppas ni alla kan se fram emot ett spännande seminarium här idag. Politiken har ju i hög grad varit närvarande i de här diskussionerna hittills. Men det finns ju också en väldigt stor efterfrågan i de organisationer som organiserar näringslivet och också företräder för näringslivet. Så att Johan kommer att dra detta lite mer detalj. Men ni kommer en spännande timme framför oss här när vi också får träffa företrädarna för näringslivet och deras organisationer som utgår från den här strukturen och planeringen som vi gemensamt nu vill sätta. Jag heter Johan Westman och ska vara moderator. Till vardags jobbar jag på Öresundsinstitutet som just jobbar med analys och fakta kring regional utveckling. Greater Copenhagen, då är ni tre regioner, ni är 79 kommuner som har kommit överens. Och det handlar bland annat om att Kastrup, Copenhagen Airport, kommer att investera 20 miljarder kronor. Det är ett privat företag med statligt storägande. Det bestämmer inte ni över, men det är en viktig spelare. Vi har en Fehmarnförbindelse där miljöprövning pågår just nu i Tyskland. Den väntas vara klar nästa år. Och man hoppas på byggstart senast 2020. Vi kommer öka trafikmängderna. Vi har ett genombrott för nationell utredning och analys av en fast HH-förbindelse, alltså en tunnel mellan Helsingborg och Helsingör för att få en bättre infrastruktur i norra Öresund. Vi har gemensamma biljettsystem. Vi diskuterar grön mobilitet. Alltså ni har ganska många frågor på agendan. Men ska vi göra så att vi bjuder upp min kollega Britt Andresen som är chefanalytiker på Öresundsinstitutet som ska berätta lite mer om själva infrastrukturen och vad den betyder för regionen. Så välkommen upp här, Britt. Tack. Ja, jag har tagit med lite siffror, fakta här. Och jag lovar jag, no alternative facts här. Det är sanna fakta hela vägen igenom. Greater Copenhagen regionen. Jeg vil våge påstå, at det er nordeuropæisk kraftcentrum, og hvorfor vil jeg det? Vi har 4 millioner indvånere, det når vi at runde her om nogle få måneder. Vi står for 26% af det samlede BNP i Danmark og Sverige. Og i løbet af en række år frem til 2025, der vokser hele Greater Copenhagen-regionen med omkring 300.000 indvånere. Det er sådan nogenlunde samme størrelsesorden som Malmø, lidt mindre end Malmø. Så det er voldsomt. Hvis vi sammenligner med de øvrige nordeuropæiske storbyer, Stockholm, 3,5 millioner indvånere, Hamburg, lidt større, 5,1, og så har vi selvfølgelig Berlin, som er større, 6 millioner. Til gengæld har Berlin ikke endnu en velfungerende lufthavn, som vi har.
Vi är en del i den europeiska sammanhang av det som heter Scandinavian Mediterranean korridoren. Och det är ett ekonomisk, en ekonomisk ryggrad i hela EU. Det är den längsta av de 9 core network korridorer. Den står för 23% av all BNP som blir skapat i EU. Och vi har 27% av BNP i EU och 23% av befolkningen i EU. Den står för. På korridoren har vi idag 2 flaskehalse. Det är, jag ska se om jag kan få den här till att pege. Det är Fehmarn Bält. Den bygger vi väck i löpet av några år. Och så är det längre ned sydpå, där vi har Brennerpasset. Och det blir också bygget väck, den flaskehals vi har dernede. Var har vi computern? Där har vi den. Jag har kikket lite på några utvalda infrastrukturprojekter. Det är 9 större projekter, så det här med att vi har, vi säger vi har mer än 190 miljarder där investeras i svenska kronor. Där investeras i infrastrukturprojekter. Det är de 9 största, så det är inte ett komplett bild, men det ger en mycket gott bild av hur stort det här egentligen är. Fehmarn Bält är den första som vi har på, där investeras 80 miljarder svenska kronor i kust-till-kust förbindelsen och landanlägg. Vi har också en på dansk sida en ny storströmsbro. Den gamla är för gammal och håller inte rätt mycket längre. Vi ska ta och köra lite starkt emellan med tåg i alla fall emellan København och Ringsted upp till 250 km i timmen på den nya København Ringstedbane. Vi har en lättbane på väg i Ring 3, 6 miljarder svenska kronor. Så har vi metroprojektet där ved att bli utbyggt i ögonblicket. Vi har en Metro City Ring som är klar till nästa år. Vi har en Nordhavnslinje och en Sydhavnslinje som också är undervejs med tiden. Hvis vi kikar på lufthavnen, de utbyggningsplaner, nu är det i svenska kronor, 26 miljarder svenska kronor där blir investerat i lufthavnen. Jag vänder tillbaka till lufthavnen om lite, för det är så viktigt för hela utvecklingen i vår region. På den svenska sidan, där är inte så många projekt på nu, men en del av dem blir ju, där är något som blir presenterat här på onsdag, när Sverigeförhandlingen kommer, och hela höghastighetsprojektet, vi har trafikplanen som kommer till att gälla från 2018. Så det är en massa på väg i Sverige som inte riktigt är på, så där är vi lite i olika faser, Danmark och Sverige här. Men vad vi kan sätta på, det är 7 miljarder till utbyggning av spårene, kapaciteten, spårkapaciteten på tåglinjen mellan Lund och Malmö. Utbyggningar på västkustbanen 3 miljarder kronor där, och så lokala investeringar i förbindelse med hela Sverigeförhandlingen i Malmö och i Lund och Helsingborg till sammanlagt 6 miljarder svenska kronor, och det är bland annat cykelstier och lite annat. Men så kommer det ju självklart också en klick. Där var den. Hela det här västkustbaneprojekt, utbyggning med till dubbelspår som är blivit nämnt flera gånger här de sista par dagar, och så höghastighetsbane från Malmö till över Hässleholm till Stockholm som blir enormt viktigt för hela utvecklingen i vår region. Och som rosinen i pölsen eller kronan på verket, en HH-förbindelse där vi lige har hört att nu går de 2 den danska och den svenska regeringen, de går igång med en 3-årig period där det ska lavas strategiska analyser om en HH-förbindelse, en fast HH-förbindelse. Och de tidigare analyser visar att det är en investering kust till kust på omkring 45 miljarder svenska. Så många pengar blir investerade, men infrastruktur är också viktig för tillväxten. För lige att gå lite vidare med lufthavnen, så jamen, vad är det vi har med att göra här? Københavns lufthavn eller Copenhagen Airport har 165 ruter ut i världen. 36 av disse är interkontinentala ruter, och det ger en massa feeder-trafik.
en nettotillgång i sista år på 9 nya destinationer, och 9, det var också den tillväxt som man hade i procent i antalet av passagerare. 29 miljoner passagerare sista år. Det var rekord i lufthavnen och rekord tillväxt sista år. 12% av alla de här passagerare, de kommer från Sverige, och många vet ju, de kommer med tåg från Sydsverige med Öresundståget in. Hvis vi kikar på Arlanda och Bromma tillsammans och sammanligner med Copenhagen Airport, så har vi i Copenhagen Airport 6,6 miljoner fler utrikesresande än de två lufthavn i Stockholm. Gott. Och där ligger en tillväxtplan för lufthavn, Expanding CBH, en investering på 20 miljarder danska kronor. Som förväntas det bland annat en helt ny finger där ska utbyggas, och hvis ni har rejst för nyligen till eller från lufthavnen, så märker jag också när ni kommer igenom security att det alltså sker också någon utvidelser på i det område där. Men det är mycket stora planer. Det förväntas att ende med en lufthavn där kan rumma 40 miljoner passagerare, det är det de har mål om, och att det ger en permanent tillväxt i antalet av jobb på 9000 fler jobs. Godt, dem sender vi ud at flyve. Skåne er på mange måder den Sveriges port til Europa, især når det gælder godsmængder, godstrafik, så bliver det meget, meget tydeligt. Det her er nogle cifre fra en rapport, som Region Skåne fik lavet for et par år siden, som viste, at en 10-årig periode, det fra 2003 til 2013, at der er sket en 10% stigning i antallet af transporteret gods igennem Skåne, men i den samme periode er den transporterede godsmængde faldet på rigsniveau med 3%. En tredjedel af alt det gods, der transporteres på vej igennem Skåne, det er transittrafik. Så det giver jo altså en høj belastning af infrastrukturen i Skåne, at man ligger, hvor man gør. De store udgangsporte, det er selvfølgelig havnene, de største Helsingborg, Trelleborg og Malmø, og så har vi selvfølgelig Øresundsbroen med godstog og fast forbindelse til Danmark. Vi bliver lidt ved broen, fordi hvis vi kigger på, hvad det er for nogle effekter, den har givet, så har den givet i en 13-årig periode, det her det er nogle lidt gamle cifre, har den givet 28 milliarder i samhällsvinster, og det er ikke en fuld samfundsøkonomisk beregning, det her. Det har vi kigget på, hvor meget de mindskede rejseomkostninger giver af benefit. Tid er jo penge, som man siger, så det kan man omveksle. Det giver 18 milliarder til de rejsende i mindsket rejsetid og billigere billetpriser, for det er faktisk billigere at komme over Øresundsbroen, end det var med færgen i sin tid. I hvert fald, når man havde bil med. Det store her, der tæller rigtig godt med, det er jo, at vi fik så mange svensker ind på det danske arbejdsmarked, især i kriseårene. Og den ekstra tilvækst, som det gav dansk økonomi, svarer til 60 milliarder kroner. En anden effekt er noget, vi har kigget på i en af vores tidligere analyser. Der har vi kigget på, hvad der sket af etableringer af hoved- og specialistkontor i Malmø, siden Øresundsbroen åbnede. Der kan vi se, at der er kommet 60 nye hoved- og specialistkontorer til Malmø, og de har skabt lidt mere end 5.000 jobs. Skåne er jo en flerstjernig region, har mange tilvækstnavn. Det er ikke kun den største by, kommune Malmø, der betyder noget for tilvæksten. Det her det er nogle cifre fra Produktivitetskommissionen, som vi lige havde på scenen, eller hørt Pernilla fortælle om, som viser den største kommunes andel af sysselsætningen i hele lenet. Malmø står for 30% af al sysselsætning i Skåne. Det finder altså sted, de arbejder i Malmø. Mens Stockholm ligger noget højere på 55%, og Uppsala helt oppe på 70%. Så infrastrukturen, det stiller selvfølgelig nogle krav til infrastrukturen, og nok lidt anderledes krav end til infrastrukturen i Stockholmsområdet.
infrastrukturen är viktig för det dansk-svenska arbetsmarknaden. Vi hade omkring, jag gäller på, jag vet att vara färdig när du står där, omkring 14 000 pendlare sista år. Det är bakket lite på grund av ID- och gränsekontroller. Hvis vi kikar på var de arbetar, kan I se de kommuner där bonger ut. Det är Malmö, det är Helsingborg och det är Lund. Men lige så snart vi når herud i den östliga del, så blir det lite tynt. Betyder det något med de här Öresundspendlare? Ja, det gör det. Hvis vi kikar på Malmö, så kan vi se att Öresundspendlarna utgör 5% av de sysselsatte i kommunen. Och de övriga västkustbyar, Trelleborg med 3%, Landskrona, Helsingborg 2%. Det är också, det är helt okej. Den näst största utpendlingskommune för Malmö, det är alltså København. Så ja, vi har fått en god integration och där kan vi ju förvänta oss något med en HH-förbindelse också. Och vi har danska kommuner på topp 10-listen över de största utpendlingskommuner i 5 ut av 9 skånska kommuner. Totalt tjänar Öresundspendlarna nästan 8 miljarder med hem till Sverige från deras jobb i Danmark. Det var en tour de force i olika fakta. Jag har inte mer nu. Ja. Men vi kanske innan du går av ska säga att allra senaste nytt i dagarna är att danska regeringen just vill ha en dansk flygplatsstrategi som handlar om att man vill sänka passagerarkostnaden. Och i Sverige diskuterar vi just nu en miljöskatt som kommer öka passagerarkostnaden, vilket just i vår region gör ett arbitrage mellan svenska lufthamnar och Kastrup. Så det är också intressant och det är precis som du visar oerhört viktigt för regionens utveckling. Och nu ska vi bjuda in näringslivet här lite och komma upp på scenen. Och då tänkte jag börja med att hälsa Pernilla Jonsson från IKEA välkommen. Tack för det. Pernilla Jonsson, du är ganska nybliven vd för IKEA Älmhult AB. Och du säger IKEA-bolagen, för ni är ganska många bolag uppe i Älmhult. Det är helt rätt. Mitt namn är alltså Pernilla Jonsson. Jag jobbar som vd på IKEA Älmhult AB. I Älmhult finns det 15 olika IKEA-bolag representerade under vårt varumärke. Där jobbar 5000 personer uppe i Älmhult. Och det gör ju naturligtvis att mitt uppdrag då är att titta på stora investeringar, fastigheter i Älmhult, men också att vara en kommunikationsprofil mot omvärlden i till exempel persontrafik. Och där är ni en jätte. Ja, det är vi. Och det ska med siffra på att det var upp till 500 000 tågresor. Ja, det stämmer. Tänk dig en kund, 500 000 tågresor. Och då har ni lite krav och önskemål också för att det ska funka. Vi har lite önskemål, absolut. Berätta. Gärna. Jätteroligt att få vara här allihopa. Jo, om vi tänker oss att IKEAs verksamhet består av många olika delar. Vi finns i Köpenhamn, vi finns i Malmö, vi finns i Helsingborg, vi finns också i Älmhult. Älmhult, där finns vårt hjärta, våra rötter, där har vi 5000 medarbetare. Men titta på hela regionen så är det 10 000 medarbetare. Och det är inte vilken region som helst, utan den här regionen är så viktig för oss på IKEA. Varför är den det? I Älmhult var vi våra rötter, men det är härifrån. Vi leder IKEAs sortimentsutveckling, affärsutveckling. Det är här vi gör våra planer. Tittar vi då på hur vår verksamhet ser ut och hur vi kompetensförsörjer vår verksamhet, så ser vi ju att för att kompetensförsörja vår verksamhet med 10 000 personer så är vi i stort behov av en infrastruktur som också stöttar tillväxten. Det är ju precis som du säger att vi har 50 000 internationella resande in till Kastrup som sen tar tåget, för det uppmanar vi gärna, till miljövänligt, ta dig till Malmö, Helsingborg, Älmhult. Ofta reser våra affärsresenärer till mer än ett av våra kontor. Det är också så att vi har våra samarbeten med Apple och Google och Amazon. Det sker, våra planer och samarbeten, det sker på de här orterna. Så det är klart att när vi har 250 journalister som vi hade för 3 veckor sedan i Älmhult, vi pratade om democratic design och framtiden. Vi har 250 journalister från hela världen på plats. Men vi vågar inte riktigt lita på att tåget till Kastrup går, så vi hyr in egna bussar. Vi hyr in egna bussar och kör dem till Kastrup. Det är naturligtvis inte hållbart.
Men vi vill ju ta emot våra gäster på ett bra sätt och se till så att de kommer till sina flyg. Det är också så att vi själva gör 65 000 resor från Kastrup och ut i världen. Så det, vi är absolut i stort behov av det. Så man ska summera, totalt sett en 500 000 möjliga järnvägsresor. Mm, det gör vi. Totalt sett, om vi pratar Kastrup, pratar vi ungefär 100 000 flygresor på Kastrup. Det är helt rätt. Det är helt rätt. Då ska vi stå kvar här. Och så ska vi hälsa Hanna Josefsson välkommen. Och då ska vi byta ämne från passagerartågstrafik till godstrafik. Du är marknads- och kommunikationsdirektör i Green Cargo. Stämmer. Och er trafik påverkas land ganska mycket när infrastrukturen inte fungerar. Du har ett case du ville berätta om. Ja. Ska vi ha Öresund som en riktig region så är det rätt viktigt att man har rutiner och informationsöverföring som stödjer det också. Idag så har vi ett system i när vi leder våra tåg, där danskarna, eller i Danmark så har man ett system och i Sverige så har man ett annat. Och de här pratar inte med varandra. Det leder till exempel om vi har ett tåg som ska från Hallsberg ner till Malmö och sen via Danmark ut till, säg, Tyskland. Blir det tåget försenad så tappar vi kontroll över den när den går genom Danmark. För vad som händer är när tåget kommer sent vid dansk gräns så tar de bort tågnumret, och det är mer för att fasa in tåget med ett nytt tågnummer lite lättare på ett mer effektivt sätt. Där börjar problemen, för att informationen om vad tåget heter får varken vi, operatören eller Trafikverket. Vi skickar iväg ett tåg som heter 123 i det danska systemet, nu heter den 456. Vi har ingen aning vart vårt tåg är. Så när vår kund säger, du, var är mina transporter? Är det totalt manuell letning efter var är det här tåget? Tänk nu om det är ett importtåg som kommer. Plötsligt så kommer det ett tåg till Malmö. Den heter 456 och vi sitter och väntar för tåg 123. Återigen, det är manuell spårning. Vilket tåg är det som har kommit in? Informationen, rutinerna måste bli lite mer gemensamma så att de stödjer en effektiv transport. Så det innebär att ni undrar vad tåget är, att det är försenat tåget. Ni undrar om ni vågar åka med tåget. Korrekt. Ja. Och då ska vi hälsa nästa deltagare välkommen. Claes Björn Billehöj. Ja, tack. Du är direktör för regional utveckling i Region Huvudstaden. Jeps. Alltså Region Skånes motsvarighet. Sen kan bara kort säga på det vi i Skåne säger Själland. Ja. Där har vi två regioner. Region Själland och Region Huvudstaden. Ja. Så det finns två delar. Ja. Och du står för huvudstadsdelen. Ja. När det gäller varvslivet, näringslivet. Hur är ert perspektiv på behovet av infrastruktur? Ja, men när vi snackar med verksamheten i näringslivet. Och det gäller i hela Danmark och i hela Själland. Så siger de en ting, det er infrastruktur. Hvis de siger en anden ting, så siger de adgang til kompetent arbejdskraft. De ting hænger jo sammen. Ja. De siger infrastruktur på fire måder. Et, lufthavnen, som vi lige har hørt om. Det er måske det vigtigste stykke infrastruktur, vi har i hele Danmark. Så endnu mere lufthavn. Og i hele Sverige. Og i hele Sverige. Og det er rigtigt, den danske regering har i dag har lige lanceret en ny lufthavnsstrategi, som er meget offensiv for, og det har vi selv været inde og arbejde med dem om. De siger lufthavn. Så siger de store forbindelser. Det er Femern, HH, den slags, for at skabe tilgængelighed. Men så siger de jo også, ligesom vi lige har set i Brits gennemgang, en ny metro i København, en vestkystbane, en letbane, noget lokal infrastruktur. Og så i sidst, der siger de sammenhængende kollektivtrafik. Man forstår ikke, hvorfor det er besværligt at købe billetter hen over Øresund. Lidt ligesom dit tog. Der er også en masse udfordringer med det. Der er også udfordringer på Danmark, på dansk side med, at en billet med en cykel i et tog koster forskelligt, om du tager S-tog eller du tager metro. De siger, at det der skal bare være ens. Som et mere produktivt, kan man sige, kollektivt trafikværk. Og det er de fire ting, de siger. Men infrastruktur, infrastruktur, infrastruktur. Och då har du det perspektivet först internt Danmark, men connections Tyskland, Sverige, att det ska fungera. Ja, precis. Men också om det ska virka i København eller i Greater Copenhagen, så är det nödvändigt att det hänger samman hen över sundet. Mm. För vi har lige sett tallene, hur många pendlare vi har, och dem ska vi ha fler av. Mm. Så det ska hänga samman. Och så Hanna, du hade ett exempel på vad vi kan lära lite mer från dansk sida, för vi brukar ibland klaga på varandra.
Men ibland är det bättre att man lär sig av varandra och ser vad har vi för goda exempel. Det som Danmark har gjort, som vi, tycker jag, skulle kunna lära oss lite grann i Sverige, är att de främjer hållbara transporter. Och det har de gjort genom politiska beslut. De har infört en så kallad miljökompensation där om man transporterar med järnväg så får man tillbaka pengarna. Det innebär att banavgifterna och den här miljökompensationen är nästan mer eller mindre lika. Lastbilstransporterna i Sverige ökar. Järnvägstransporterna minskar. Och det är för att våra kostnader går upp och lastbilstransporterna går ner. Där tycker jag att vi har någonting att lära oss från hur Danmark har främt det här med hållbara transporter. Det förstår jag. Och hur ser ni på connections just hur man diskuterar Sverige och Danmark? För du, region och huvudstad, du tittar en hel del på Sverige och samarbetet i Greater Copenhagen. Ja. När du jämför skillnaderna, är det stora skillnader tycker du? Skillningar i just trafikpolitik, hur vi hanterar det gränsregionala olika lösningar. Ja, och listan är mycket lång över olika utmaningar vi har. Och det är egentligen underligt, inte, för det är man alltså det är en integrerad del av hinandens arbetsmarknad. Och i København och Danmark är vi begynt att har vi traditionellt kikat långt mer den andra väg. Och det är skit för København. Jag tror vi kan lära riktigt riktigt mycket av att snacka med våra svenska vänner. Och man kan säga det är också därför att Danmark de senaste par åren har gått aktivt in i Greater Copenhagen-samarbetet, i en erkännelse av att det är så mycket oförlöst potentiale som vi ska ha i fällskap. Oavsett om det är transport eller om det är arbetsmarknad eller gods eller lastbil eller vad det nu kan vara. Och där har du en transportminister som fått upp ögonen för HH. Ja, men det är ju inte mer än 14 dagar sedan vi stod på det danska folkemöte med den danska transportminister och talade HH-förbindelse. Och nu har vi också sett att den danska regeringen senare har kommit med en kvittering till den svenska regeringen om att gå in i arbetet. Och det är något vi har brukt lång tid på. Så du menar, nu väntar vi på den svenska regeringen som kommer med efter Almedalen då? Ja, det hoppas vi då. Det kommer vara dejligt. Ja. Pernilla, ni som då jobbar väldigt mycket i hela södra regionen över Danmark. Vad är de största utmaningarna tycker du när det gäller era transporter och att få personal och besökare att färdas? De största utmaningarna vi har sett på sista tiden är ju tyvärr inställda tåg, försenade tåg och en alldeles bristfällig och ibland till och med dålig information till våra resenärer och medarbetare. Det skapar en enorm oro. Vi har ju, mina kollegor och våra medarbetare känner ju en sån oro att man vet inte om man vågar åka till jobbet idag för jag måste hämta på dagis. Jag vet inte om jag kommer hem. Det är därför IKEA också satt in egna bussar till våra medarbetare här för 3 veckor sedan och erbjuder en möjlighet att slippa ont i magen. Bussen kör. Det är naturligtvis ingen hållbar lösning. Det är inte någonting vi vill. IKEA kan inte lösa tågproblematiken. Men vi måste hjälpa våra medarbetare. För det här handlar inte bara om de långväga resenärerna och pendlarna. Det här handlar faktiskt om hela vår kompetensförsörjning. Det måste vi diskutera och ta på allvar. Så det är den största utmaningen. Får jag bara tydliggöra en sak? Hon pratar om persontrafik. Jag pratar om persontrafik. Godstrafiken å andra hand. Absolut. Den funkar väldigt bra, eller hur? Jag pratar absolut. Will IKEA Älmhult. Vi har nästan en 100% punktlighet. Så om personalen bara tar godståget istället så funkar det man. Ja, precis. Det är ju där jag har fokus på. Att medarbetarna måste komma till jobbet. Annars har vi kanske inget gods att få flytta heller. Men man ska väl säga att den senaste tidens problem har varit för att man lagt ut ny räls på södra stambanan 7 mil som det har man gjort som absolut. Ska gå över. Det har man gjort absolut. Men hur har det varit med gräns och ID-kontroller, för det har ju varit andra problem. Hur har de märkts av för er? Jag tycker att det har fungerat ganska bra. Vi är ganska duktiga på att informera om våra utländska gäster som kommer till oss. Att nu är det nya saker som händer vid gränsen, så var beredd på att kunna visa din legitimation. Men det som är viktigt för oss och våra medarbetare framförallt, det är att vi långsiktigt nu ser att de identifierade prioriteringar som finns i planerna kommer in tidigt i de här planerna som ska göras. Att vi får prioritet på den här regionen nu, det är långsiktigt helt avgörande för oss på IKEA.
Det kortsiktiga, på IKEA pratar vi om can-do attitude. Vi tror det finns saker vi kan göra här och nu. Vi måste kunna kommunicera bättre till våra resenärer och våra medarbetare här och nu. Vi måste också kunna sätta in lite längre tåg så vi har fler sittplatser så vi kan åtminstone sitta ner när vi åker tåg. Det är lite så här can-do attitude och förslag från oss. Har du märkt någon reaktion från Öresundståg, Skånetrafik? Absolut, absolut. Jättepositiva dialoger. Vi vill gärna skapa fler samtal. Och du fick en reaktion här också. Ja, men jag vill bara säga att en av de ting som är utfordringarna för den här region för tillväxt, det är produktivitet. Ja. Och hvis vi ska öka produktiviteten så kunde vi få ett quick win, om man så måste säga, hvis man fick styr på vår mobilitet. Ja. I stället för att vi ska göra det samtidigt så kunde vi verkligen lägga ett lyft. Vi har ett kämpe produktivitetstap varje dag i ekonomin på grund av den mobilitet där är. Det gäller både på dansk sida, det gäller på svensk sida och det gäller henover. Och det är tosset, för där kan vi göra det som IKEA säger, vi kan starta imorgon. Så lad oss komma igång och det kan lyfta vår ekonomi riktigt, riktigt mycket. Och lägga en god bund under vår ekonomi. Och hur känner du när du pratar med Barn i Danmark och DSB? Får du gehör för era synpunkter? Blir det någon hands on, we can do it? Nej. Nej. Det tror jag är det gode svar. Overhovedet ikke. Banedanmark prioriterer ikke, kan man sige, regionaltrafik lige nu. De er ved at lave et kæmpestort IT-projekt med nogle nye signaler, og det betyder, at alle ressourcer går væk fra hovedstadsområdet. Og DSB er en virksomhed, som er drevet på en måde, der er svær at arbejde med. Vi tilhænger af i hovedstadsregionen, at vi skal have den regionale trafik styret af regionale politikere, så har vi selv mulighed for at tage ansvar for det. Så ni vil ha som Skånetrafiken? Vi vil have Skånetrafiken, så vi kan styre trafiken selv, den trafik, der kører i hovedstadsområdet. Så må den danske stat tage sig af den nationale trafik. 74% af al DSB's trafik i hele Danmark foregår i København. Så vi skal have den til København og selv beslutte over den. Hør ni her nu. Nu fik vi først en lærdom fra Danmark, at vi kunne lære os af Danmark. Sen har vi plötsligt dansk lärdom av Skåne. Och det är det som är det häftiga i en gränsregion. Att man kan hitta nya lösningar i grannlandet. Du ville komplettera, Sanna? Ja. När man tänker på, och när du säger att men vi behöver mer kapacitet för våra passagerartransporter, så är det faktiskt väldigt viktigt att man tänker en helhet här. Jag träffade en av dina kollegor inte för så himla länge sedan som jobbar inom logistikavdelningen, som säger vi vill transportera mer per tåg eller gods med tåg, men vi kan inte. Det finns inte kapacitet. Tåglägen saknas, och var är de? De har gått till passagerartrafiken. Så det handlar om att ha en balans i hur de tåglägen fördelas till att möta både passagerarnas behov och även godset. För att du kan ha alla som kommer till jobbet, men har inte du godset där för att fixa dina möbler och allt det där, så spelar det ingen roll. Det intressanta du nämner här, det är ju att det är en god efterfrågan. Och Pernilla, hur gör ni på IKEA när efterfrågan ökar? Säger ni nej? Eller vad gör ni? Efterfrågan gällande... Ja, om någon vill köpa mer möbler av er. Ja, det är väl självklart. Can do attitude, va? Ja. Just do it. Så här har vi lite lärdomar mellan näringslivet och varvslivet och det trafiksystemet, det offentliga och ganska ofta det statliga som det handlar om. Mm. Mer kapacitet behövs. Prioritera den här regionen i planerna som görs. Det är absolut min input. Klaus, när du hör då IKEA här, som, det är ju faktiskt att ni är inte någon närpendling, utan ni är ju faktiskt ett tecken på att det behövs långväga regionaltrafik för att det ska fungera. Ni har väl 600 Malmö-Lundabor och 2000 totalt pendlat i Älmhult. Det stämmer. Vad är din lärdom när du lyssnar på det här med IKEAs exempel? Ja, men min läring är att mycket ofta, och jag har en begränsad insikt i svensk trafikpolitik, men det är att i dansk där är vi inte särskilt gode till att lyfta till kunderna. Mm. Alltså vi är inte särskilt gode till att lyfta till enten en godsverksamhet eller dem som ska ha några medarbetare till att beväga sig fram och tillbaka. Där går politik i den. Mm. Och det betyder att vi får inte bygga några trafiksystemer som egentligen matchar den efterspørgsel där. Och det är en stor utfordring. Det betyder att vi har några incitamentstrukturer som pekar för olika vägar, och jag tror det är brug för att vi talar mycket mer samman med det private för att finna ut av vad är det egentligen där behovet och vad är det där efterspørgselen här. Och jag tror vi är också nöd till måske att få det lite på armslängde av ett politiskt nivå, för att det man ville säga i Danmark, så går det sovneråd i den. Hver lille by ska ha sitt, istället för att man får lavet ett effektivt produktivt system som kan understödja verksamhetens behov. Men i Greater Copenhagen så har ni faktiskt fått en överenskommelse. Ja. Vad är det som gjort skillnad där?
Ja, men jag menar ju att det trafikcharter vi kan se ett bild här uppe av, det är ju det är historisk. Alltså det är första gången överhuvudet att vi i den här metropolregion på tvärs i de två länder har satt sig ned politiskt och begynt att nå till en prioritering. Ja. Jag tror det är mycket lång väg igen för att vi är där var vi gärna skulle vara. Mm. Men det där har aldrig skett för. Och det har varit verkligen svårt politiskt att komma därhen. Men nu har lagt en järnväg som stille och roligt vi ska begynna att köra på till att begynna få lade de här prioriteter. Ja. Och det har också skapat en erkännelse av att i Greater Copenhagen har vi brug för att tala infrastruktur med hinanden. Mellan regioner, kommuner, mellan länder och etc. För det är viktigt för oss. Och Svanna, hur resonerar ni nu med marknaden och er utveckling? Hur förhåller ni er till de problem som finns? Om vi tar infrastrukturen. Ja. Här är det, vi pratar ofta om en kapacitetsbrist, men jag är inte helt säker på att jag håller med dig om att det är en kapacitetsbrist på anläggningen, järnvägsanläggningen. Det handlar mer om att skapa en effektivitet i hur man fördelar själva tåglägen. Mm. Sen handlar det självklart om att ja, vi behöver vissa sträckor, det är ju fullt. Men nu börjar vi bygga ut där. Det är ju till exempel mellan Lund och Hässleholm. Det är ju en typisk sträcka som är väldigt viktigt som en del av den här ScanMed-korridoren också. Mm. Och det är det som vi behöver tänka lite från en helhetsperspektiv. Att när vi pratar om HH-förbindelsen, när vi pratar om Fehmarnbältet, när vi pratar om ScanMed-korridoren, att vi måste kunna ha en infrastruktur som kan svälja upp den nykommande trafik som kommer belasta anläggningen. Annars så kommer vi fortsätta ha det problemet som vi har idag, där lastbilen, det kommer rulla på gummihjul. Mm. Det kommer inte gå på järnväg. Det ser vi redan idag. Det är mer och mer som går på bil. Mm. Det finns en statistik som vi tog fram tillsammans med CMP. Precis. Där det kommer in 1 miljon trailers in i Sverige från Malmö och från Trelleborg. Av dem så är det inte mer än 3% som går på järnväg. Allt rullar på gummihjul. Vi kör 400 tåg per dag som ersätter 10 000 lastbilar. Tänk vilket kapacitet det finns där. Och tänk vad man kan spara på vägarna, ja, som är väldigt trånga mellan Malmö och Helsingborg. Så det är en fråga om säkerhet också. Har du massor med tankbilar som rullar genom samhällen så är det en sorts säkerhet som krävs. Går de på tåg så är det en helt annan sak. Mm. Och Pernilla, ni diskuterar väldigt mycket miljöfrågor på IKEA. Ja, gör vi. Och hur tänker ni där med transportdelen? Som jag sa innan, vi vill gärna att man tar oss med allmänna kommunikationsmedel. Och precis som du säger här så har vi ju också en önskan egentligen om att alltid använda tåg och järnvägen. Men det är inte så lätt att använda järnvägen mer just nu där vi jobbar tillsammans. Därför att när jag pratar med mina kollegor här på morgonen så det är ganska fullt. Mm. Så vi har starka miljömål, mycket medvetna. Uppmanar alltid våra resenärer, jag har jobbat som inköpschef tidigare, jag uppmanade alltid mina internationella affärskollegor att ta tåget från Kastrup. Och det gjorde de. Jätteroligt, men då vill jag ju inte att de ska fastna. Då tar de inte tåget nästa gång. Så absolut, tåg och järnväg är jätteviktigt för oss både på persontrafiken och absolut på godstrafiken. Men om du backar 2 år i tiden innan gränskontroller och innan de här spårarbetena, fungerade det bättre då med pendlingen på tåg? Jag ska vara ärlig och säga att vi har ju ändå dratt ut på pendlingstiden. Jag är ju, min dialekt avslöjar mig. Jag är inte från Småland. Men jag har åkt ganska mycket mellan Älmhult, Malmö, Lund och så vidare. Och man kan ju se på ett par års tid här att pendlingstiden har blivit längre. Det tog 1:10, 20, det tog 1:10 tidigare, det tar 1:20 nu. Ja, bättre var det. Vet inte om det var bättre för. Jag skulle vilja påstå att vi måste satsa rejält för att göra ett lyft inom hela vår infrastruktur. Det är egentligen det jag tror att alla vi tre försöker säga. Jag tror att vi har en gemensam punkt i att vi måste göra ett rejält lyft och en rejäl investering för att på lång sikt nå någonstans tillsammans här. Klaus? Ja, men jag är helt enig. I Danmark där har vi København här. Så har vi en by som heter Kalundborg som ligger sådan 100 km väck på Sjælland, var Novo har en stor fabrik. Og det tager lige så lang tid i dag at køre tog mellem København og Novo,
som det gjorde för 100 år sedan. Alltså vilka andra delar av vårt samhälle tar lika lång tid som för 100 år sedan? Där är en dansk regering som slet inte har fått investerat det den ska kunna. Och det betyder att vi har Novo, en global marknadsledarverksamhet som är avkopplad från modern infrastruktur. Alltså det är 10 år sedan vi fick iPhones. Prøv att tänka på vad det har skett där. Och så kör vi lika hurtigt som för 100 år sedan i tåg. Det är ju absurt. Det tror jag gäller överallt i Greater Copenhagen, att det är brug för stora investeringar också på förhand så vi kan uppsuga behovet, som du säger, över tid istället för att vi alltid är på bakkant. Ja, stambanorna är ju faktiskt i Sverige över 150 år gamla och används till stora delar någorlunda likartat. Ja. Jag tänkte att det är dags att avrunda här. Som jag sagt, vill du ha någon avslutskommentar eller budskap? Här sitter ju politiker, här sitter folk från näringslivet. Något du vill avsluta med från er på IKEA? Jag kan bara repetera. Satsa på regionen, identifierade och redan prioriterade satsningar. Se till att de kommer in tidigt i planerna vi gör framåt så att vi kan fortsätta bygga från näringslivets sida på de här orterna. Regionen är viktig för oss på IKEA. Och lite can-do-attitude i att kommunicera med våra resenärer på ett mycket, mycket bättre sätt. Jag är säker på att vi klarar det. Och ni har ju dessutom ett regionalt förebild med tanke på era orter ni är verksamma vid. Sant. Precis som Novo är på Själland. Så Hanna, något budskap du vill lämna från dig? Ja, när vi gör den här satsningen, tänk på helheten. Det är väldigt lätt att alltid tänka passagerartåg först. Det handlar om helheten, även godset måste fram. I den ingår även informationsöverföringen så att man inte glömmer den, för då kommer den inte funka. Och för vår del så blir det kvar den här stämpel på järnvägen att den är ineffektiv eller informationen inte räcker till. Det är ett totalt paket. Så kommunikation i alla dess former, persontrafik, gods, men också kommunikation mellan användarna och... Precis. Och Klaus? Ja, men jag vill följa upp på det med helhet, för det med helhet det kräver governance. Ja. Och i Greater Copenhagen är första gången vi har en governance som kan begynna att träffa några beslutningar. Ja. Och nu kallar vi det här hus för Öresundshuset, det syns jag är jättebra. Men det där nu sker, det är ju att där i Greater Copenhagen's gående committee blir skapat en politisk governance som kan begynna att träffa de beslutningar om helhet. Och det är ju den politiska governance, det är det politiska arena vi har manglat. Nu ska de begynna att levera. Ja. Men nu har vi skapat den och nu ska vi begynna att lägga innehåll i så vi kan komma därhen. Och det är det jag syns vi ska ta med oss. Där är ett sted där vi kan ställa några politiker till ansvar nu. Ja. Så det blir andra ord, det blir spännande att följa Greater Copenhagen. Ja, det vill jag mena. Ja. Kort. Då har vi sista biten här, fråga. Är det någon i er publiken som vill ställa några frågor? Vi ska ha mikrofon här någonstans som... Ja. Någon som är nyfiken på någonting? Lennart? Lennart Särde som är just... Jag skulle bara säga det att vi har ett projekt som heter Europaspåret som jag tror intresserar både IKEA och Green Cargo. Det vill säga hur man kan komma snabbare till kontinenten. Nu är det ett särintresse som har ytterligare lösningar här. Som är, men det är också inget särintresse. Det är ett väldigt stort intresse för järnvägen. Ett intresse till, ska vi säga. Ja. Mm. Några andra frågor här? Då ska vi bara passa på att tacka först er i publiken och inte minst er tre som har ställt upp och visat också lite kravställningar, men också hur man kan se att vi kan lära av varandra och betydelsen av regionen. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack.